Hej, välkommen till Uppsala Stadsteater. Petra Brylander heter jag och jag är teaterchef här. Det här är mitt rum. Idag så ska vi göra en lite speciell visning just för er. Kulturnatt. I vanliga fall så hade vi haft hela teatern full med publik och människor. Quiz och sång och karaoke och dans. Så istället ska jag ta med er på en del mycket spännande platser på teatern som ni annars inte får se. En expedition. Vi börjar här. Det här är mitt rum, här sitter jag. Här däremot har jag ett konstverk som heter Glömskans brunn. Men nu går vi vidare. Häng med! Här är arkivet. Mycket mystiskt. Ska vi se, jag jobbade här i 3 år innan jag upptäckte att det ens fanns. Det verkar inte finnas någon lysknapp här. Aha. Ja. Måste ju hitta lysknappen. Det är helt absurt. Jag kan ju inte arkivera i mörker. Häng med! Kontrollrum. Här är det också mörkt, men det ska det vara. För nu är vi på väg in på vår stora scen. Här är stora scenen. Här händer mycket spännande just nu. Kom in. Här håller vi på att titta över styrsystemet. Här är Basi. Han är teatertekniker och scenmästare här. Jag är 14 och 15 är mycket lägre än alla andra. Vi ska inte störa. Vi går vidare, kom. Här är en del av dekoren till århundradets kärlekssaga. Den är redan färdig. Vi har repeterat den färdigt och allt i våras. Och den kommer att komma upp på lilla scenen i oktober. Häng på, har vi en vindmaskin? En klassisk teatergrej. Hör ni vinden? Detta är alltså ett riktigt klassiskt teatermaskineri som är ju helt mekaniskt. Alltså det är en mekaniskt tillverkad ljudeffektssak som byggdes på den tiden när det inte fanns datorer och olika ljudprogram. Väldigt coolt. Nu ska jag upp för trappan här. Ja. Den är lite högt, va? Den är lite konstig. Jag tror vi går vidare åt ett annat håll. Jag trodde man kunde komma ut här på något sätt, men det kan man inte. Vi får gå runt. Väldigt mycket saker här, rör inget. Här kan man då se lite delar av gamla dekorer. Träden här, siluetten av träden, det är från Bröderna Lejonhjärta. Det vi säger där uppe, Home Away Love. Det är från musikalen Big Fish. Här har vi vår stora scenhiss. Då kommer alltså dekoren i en lastbil från vår dekoratelé och lastas in i den här och körs upp. Och i den här hissen så fick vi plats med en hel bil. En bil som vi hade i Carmen. Häng med! Jag har aldrig gått den här hissen. Det är sant. Nu är vi alltså under scengolvet där vi tittade förut. Här kan vi lagra saker. Scenografidetaljer, det kan också vara så, för det här är luckor nämligen som går att öppna. Att en skådespelare, om ni har sett den en gång, försvinner ner i golvet och hamnar de här, byter om och kommer upp på ett annat ställe. Teatermagi. Har vi vår giraff. Giraffen är med i Loranga Loranga, som har premiär nästa år. Jag får sova lite stund till. Mitt badkar. Ingen som badar där, hoppas jag. Eller kanske, jag gör inte längre. Här har vi Petrus. Och han gör det som vi ofta gör här på teater. Vi håller på med en slags kabel. Yes. Eller hur? Ja, det är mycket kablar. Mycket kablar här. De går till ljud, de går till ljus, de går till allt möjligt. Och den här kabeln ska nu till... Ljud. Ljud, upp. Ja. Yes, upp till mitt plats. Ja, den åker upp helt enkelt. Från källaren uppåt. Tar vi nästa hiss. Huset har 7 våningar. Jag har inte räknat med källan då, så då blir det egentligen 8. Då ska vi gå in i ett av våra många kostymförråd. Päls skinn heter det här. Här hoppas jag på en lysknapp. Välkommen in. Här har vi ju de mest udda huvudbonaderna. Det här till exempel, vad är det? Någon slags sorteringshatt från Harry Potter kanske. Det här, det måste ju vara en... en regent från, ja gud vet när. Vi tittar vidare.
pälsar, ytterplagg, konstiga jackor. Ibland när man gör historiska pjäser så ska man liksom visa med pälsen att någon är till exempel väldigt rik. Här skulle jag säga en gubbhatt från 40-talet. Sen har vi ju lite såna här tuffa, tuffa skinnjackor. En primadonna i en vacker någonting. Så. Jag ska avslöja att det känns som att jag ska nysa för jag tål inte pälsdjur på riktigt. Så jag tror vi går vidare. Härifrån. Och vi hiss. Sådär. Våning 3. Vi är på andra sidan av stora scenen. Här, kom med. Här har vi det som vi kallar för sminklogen. Det är alltså en närlås där skådespelarna och maskörerna jobbar inför föreställningarna på stora scenen. Så här har vi flera platser. Här står Måsens scenografi. Måsen är vår första premiär här på stora scenen på Uppsala stadsteater. Det är en fantastisk dekor som är skapad av Maja Ravn, en dansk scenograf. Klassiskt i tjeckopjäser. De reser, de kommer, de längtar bort. De är olyckligt kära. En fantastisk historia. Mycket spännande. Vi går vidare. Så, då är vi på scenbalkong nummer 2. Det vill säga väldigt högt uppe ovanför vår stora scen. Här kan man då hänga lampor, göra vissa effekter, göra flygningar. Nu ska vi titta in i det här förrådet med historiska kostymer. Det är väldigt spännande. Och det är ju sånt som absolut inte går att köpa någonstans. Hattar. Oh, här. Väldigt snygg. Det känns lite som en kabaréhatt kanske. Jag ska prova något mer som är lite mer kanske lilla huset på. Ursäkta. Jaha, jag tror vi går vidare innan det kommer fler levande kostymer.